välkomna, både tittare och sol, får man säga. Idag är det 1 maj och det är morgon och man är ju ledig då, så tänkte jag passa på, idag ska vi skruva lite pickup. Och det här blir jag tokig på. Alltså, det finns ju ingen liksom vädertätning kvar här. Alla lister i rutorna är helt uttorkade. Den här filten har ju i princip bara ramlat ner i dörren. Så att ja, det lever ju om när man är ute och åker. Både av vindljud och av att rutan står och rassla. Och sen är det här inte ens en ruta, för det är en plexiglasbit bara. Som är skuren som är ruta. Men då har jag beställt grejer ifrån USA. Och det finns ju två sätt man kan beställa grejer ifrån USA. Båda funkar bra. Men en är ju lite mer kostnadseffektiv. Och det är den vi ska kika på idag. Det är alltså ett billigare sätt att få hem grejer från USA, men kanske inte alltid det lättaste. Så att jag har köpt en laddning prylar från LMC Truck, som vi ska gå in och kolla på. Det är en hemsida som, ja, där kan man köpa det mesta till Yankee Pickupper. Typ nästan varenda skruv och varenda spegelglas, emblem, bakskärm, ja, rubbet. Så vi går in och kika på det nu tycker jag. Så ska vi skruva ut idag tycker jag, för att det, ja, det är så himla härligt. Nu har vi börjat upp med lite grejer här och jag ser ju på Facebook i forum, nu kallas det forum, men grupper och så där folk frågar hur beställer man från USA, är det säkert med Summit eller Rockout och bla bla, hur funkar det sånt? Allt det där funkar jättebra, men det finns ett sätt som är lite mer kostnadseffektivt, men som, ja, det måste falla rätt ut helt enkelt. Man måste ju ha någon på andra sidan som ska hem, eller så ska man kanske dit själv och bada för fötterna. I vattnet. Så att ändå beställer man på nätet och har man då otur, då får man ju betala lite watt, tull och moms och grejs som när det ska in hit i Sverige. Och är det väldigt skrymmande prylar blir det dyr frakt. Men såna här saker skulle man kunna beställa bara på nätet. Det här är ju då tätningslister, instegslist, någon armpryl. Den här rutan kan bli lite jobbig tror jag att beställa över nätet, för då det finns liksom ingen garanti på att den kommer hålla när de kastar in den här flygplan. Men som tur är har ju pappa varit i USA över vintern. För han gillar inte snö. Och då var han så snäll och god så att han packade ner allt det här i en stor resväska. Det är alltså en golvmatta. Det är kompletta lister till dörrarna. Till rutorna. Instegslist. Har jag sagt ruta? Jag säger rutan igen. Och så ja, lite småkraft. Och allt det här det gick att ta med sig på flygplanet helt enkelt. Det är ju det bästa det här när man kan börja stå ute och skruva. Sån här har jag då köpt ny. Men jag minns inte hur det var. Fanns det inte grå eller någonting? Jag köpte ju sån här tweedfärgade, off-white, gräddvita. Ganska nära den här gulfärgen egentligen. Men jag tror att det var så att det fanns inte de här gråa. Så jag köpte en vit gräddgul, för jag tänker att då blir det ändå matchande. Det blir lite two-tone på interiören. Bra, då ska vi ta bort vevarna och handtaget. Så. Ett hett tips ska ju vara att lägga en kartong här under eller något. För den här väl lossnad och bara fjong! Ändra skjuter den 6 meter bort eller så ramlar den bara rakt ner. Men här skulle man ju inte hitta. Där har vi den. Jaha. Jag vet inte vad jag gjorde, men han lossnade i alla fall. Det var ju bra. Så. Härligt. Här är ju den gamla färgen. Den är ju otroligt fin, den. Turkosa. Det är synd att de har målat om den. Får man lirka lite här. Någonting som tar i här. Det är det för la. Kom man. Så. En ventilationsruta lös. Det var väl den enda tätningslist som såg bra ut i den dörren ungefär. Så. Nu plockar vi rutan. Den var ju bra gjord den här tycker jag.
Den har tjänat sitt syfte, men den har varit hemsk på att stänga ut ljud. Den har varit väldigt dålig när det är frost och sådär. Vi ser vad vi har. Det här är då ett komplett paket till en sida, en dörr. Som jag förstod det på hemsidan, men nu ser jag att det här är nog... Det här är två sidor. Då har jag köpt dubbla uppsättningar. Vad bra. Om det är någon som vill ha en uppsättning lister till en sån här shoebox Chevy så har jag. Den här syns ju klart och tydligt. Det här är ju rutan. Den yttre delen liksom. De som är veckorna här, de ska ju ligga i bakre böjen där. Och sen har vi de här. De här är lätta. De här sitter ju mellan liksom längst upp på dörren. Det är så den här kromade lilla listen och så den här gummiflärpen där utan glider upp emellan. Så den är ju lite mer tydlig vart den ska vara. Toppen. Men då skulle jag tro att den här filtlisten, den här är ju klister på, så den ska ju limmas i den här kanalen där rutan glider ner. Till exempel där i ventilationsrutan. Vi får kika på det helt enkelt. Och så ska vi öppna den här. Det här är en window belt molding remover. Den fanns också på hemsidan där. Jag tänkte, ja, men det är väl bra, vi köper ett verktyg som funkar bra till ändamålet. Plupp. Vi går ut och testar den här på en gång. Ja visst, det var ju smidigt. Se, det lossnar ju liksom bitar av honom. Tänk att en sån här liten toningsskrapa kommer göra det där. Kanonbra. Vilket pill. Vet ni vad det luktar med såna här nya tätningslister? Det luktar Elmia. Nu vet jag vad det är. Elmia, det är en massa bilar med nya tätningslister. Yeah! Coolt. Så. Smetar vi dit den där. Det här blev ju skitbra. Vilken succé. Wow. Sådär. Då smetar vi dit den där. Då så. Nu har vi plockat ut allting ur dörren. Och då är det dags för den nya rutan. Och den har... Den sönder där. Nej, jag skojar. Det här är gamla rutan. Det är plexi, det är ganska bra det. Det där var inte barra eller? Men det gick ju. Nu sitter rutan här. Med vår fina nya list. Ska vi sätta dit den här då? Då har du en med gummi. Och den är ju för... utsidan då såklart. Och så vänd med filt som ska vara på insidan. Så då... De här är bara att klicka i.
där var inte så lätt att få dit, eller? Men... det känns som att de sitter bra. Himla tryck, den där listan. Så, det var gummit det. Då ska vi sätta lite filt här på insidan. Mina, vad heter det här då? Handtag. Då får vi se hur passformen är på de här då. Känns väldigt lång de här skruvarna. Jag har ju kvar originalskruvarna. Kanske bättre att ta dem så inte de här går in och peta i rutan eller någonting. Jag måste be om ursäkt. Det vart inget bra filmat. Jag vart liksom lite irriterad och sa inte så mycket. Och jag krånglade rutan först eller ventilationsrutan först. Och så fick jag det där rutlimmet på händerna. Och så... vi börjar om. Hej och välkommen. Idag ska vara kul. Vi ska skruva lister och dörrar. Nej, men så här är det. Det krånglade ju på lite med första dörren. Det så tog säkert 2,5 timmar att göra den dörren. Den här dörren tog 40 minuter att göra. Så att, ja, har man gjort det en gång, då blir det väldigt mycket enklare den andra gången. Men nu har vi gjort båda dörrarna, och lyssna på det här. Det är som en Cadillac det här. Värsta grejen. Kul. Nu ska vi byta golvmatta, och det är väl det egentligen som är det roliga. Man plockar ur soffan, och så lägger man in en ny, fin, svart golvmatta. Ni ska få se hur mattan som ligger här idag ser ut. Här kan det se ut hur det ser ut idag. Det är ju en vanlig stuvbit. Och de är ju inte formpressade eller något. Så då får man ju liksom skära igen så här för att få den att gå runt kardantunneln. Men så räcker den ju inte hela vägen upp. Och här är ju några hemmasnickrade instegslister. Så det här ska bli kul att få fixa till. Kommer bli mycket mer ombonat. Och det tycker jag den är värd. För att det är så fin nyklädd skinnsoffa. Och så har vi nytt litet handtag där borta nu. Gult och grått, gult och grått. Och så har vi nya rutor. Så då är det sista pusselbiten på inredningen. Det är ju den här formpressade mattan i originalstuk. Så vi rycker ur soffan och så monterar vi den. Var det svårt att ta hem bildelar från USA? Mm. Vadå då? Det är ingen rolig när du håller på och beställer grejer som är en meter lång. Får vi prata med alla hela tiden. Nej, jag har med mig lite grejer. Det är inte en bomb. Sluta. Ja, det var instegslisterna som var jobbigast. Ja, för de gick inte ens så här på diagonalen i väskan. Vad gjorde du då? Jag for till en pappersaffär. Och så köpte jag ett runt, 3 tums runt papprör. Och så gjorde jag som ett litet handtag. Och så tänkte jag även skära upp det på vissa så man kunde se in att det är bara kromlister. Men då kom jag till en tjej och då sa hon bara, vill du checka in den där? Ja, det går väl inte? Ja, sa hon. Så det gick jättebra. Ja, bra. Men sen kom det ju på specialpaket. Alltså jag stod ju där vid väskorna, ja, vid karusellen. Det kom inga. Men fick jag gå till informationen. Men gå bort dit där skidorna är. Då kom det där. Mm. Det var inga skidor från Florida? Det är inte så. Men jag var för sa de skidor och sånt? men det är väl sånt man känner. Bagage, ja. Det var lägg i allting. Specialbagage sa de. Ja. Golfklubbor kanske. Ja. Ja, pappa sitter här och provkör den nya skevan. Ni vet den som gick av. Som har gått av. Jag har ju polerat lite på den här så han ska vara blank och fin. Så nu provsitter han här lite. Ser ni vad blank han är? Här är repa. Men det syns inte så fort man kommer hit så försvinner repan. Titta! Jättefin!
Dags för kronjuvelen så här på slutet. Det var de här som han fick checka in som specialbagage. För de här kan man ju typ använda som samurajsvärd om man vill. Vad bra, titta, det följer med skruvar till mig. Perfekt. De här är ju kanonfin då. Men den där ska ju gå över där, jaha. Ja, typ sådär då. Det blir nog bra. Dra vi några skruvar där då. Måste kolla så det ser fint ut i kameran också. Det där ser jättefint ut. Nytt krom på gamla rostiga insteg. Det är charmigt. Hör ni allihopa, vad bra det har gått idag. Vad mycket vi har hunnit. Jag har tagit hem grejer från USA, den absolut billigaste vägen i någons resväska. Och vi har bytt till en glasruta. Inte på den här dörren då, utan på andra dörren. Men nu råkar ju stå här, så nu blir det här. Bytt till en glasruta och lista om hela dörren. Så att nu är det liksom... Ja, det är som en Cadillac. Så där låter 59 Cadillacarna när man stänger dem. Och de tycker man ju, de är som ett kassaskåp. Och jag trodde inte att det skulle bli så här bra. Men kanon blev det. Och vet ni vad? Jag beställde lite fel, så att jag beställde mer än en dubbel uppsättning såna här lister. Så att, ja, har du en 67a till 72a skeva pickup hemma med rassliga dörrar och rutor. Skriv till mig på Instagram, där heter jag Gottfrid Kranz. Så kanske vi kan komma överens där, så skickar jag iväg de här listerna till dig. Vad har vi gjort mer? Jo, vi har monterat nya instegslister och en ny golvmatta. Nu har jag inte varit ute och åkt någonting än, men jag skulle ju tro att det här kommer göra under även det här för ljudet när man är ute och åker. Ja, riktigt fint. Det, typ det svåraste det var egentligen att sätta instegslisterna utan att mattan bubblar sig och man ska pricka. Man borrar ett nytt hål och så vill mattan fransa sig, får du bränna med lökolv. Och så, ja, det tog nästan längst tid att sätta listerna. Men det blev bra. Och det där är det allra bästa. Jajamän, det var den söndagen det. Tack så mycket för att ni har tittat. Prenumerera ni inte, så tryck på prenumerera här nere så får ni se mer grejer. Jag har mer delar liggandes till motorn, så vi ska se om vi kan hotta upp han lite till. Och så självklart ska vi fortsätta med den här pickuppen som var av i ramen. Det finns lite pill kvar att göra på den. Ta hand om er där hemma och ja, ha en bra söndag. Hej då!